och sammanfattar vi här. Modo Växjö 2-0. Lena Karlsson, ordet först. Klart vi vill göra en bra match. Jag tycker vi gör det också. Riktigt bra första period. Tycker vi hamnar lite på hälarna i andra. Bra tredje igen, där vi ändå på något sätt tycker jag, det läget vi är, det är klart man får ingenting gratis, vi får inte domarbedömningarna heller. Jag säger inte någonting om de utvisningarna vi tar på oss, men jag tycker det var rent ut sagt pinsamt. Jag tror vi får höja lönen på domarna så att de gör en bättre insats. De har nog för låg lön, tror jag. Tycker det var hårresande beslut när matchen står och väger, en solklar tripping på oss där de blundar, för då tycker man okej, det är fair, nu blåser de inte, sen plockar de en likadan. Där vi åker och matchen avgörs där. Vi har ett friläge där Jan Urbas har en klubba uppe under armen. Jag får en förklaring. Man får ha klubban där. När fan får man stoppa in en klubba under armen och du ska göra en dragning och försöka sätta dit pucken? Det är ju för fan helt omöjligt. Så jag tyckte idag var det tre överstrykna på domarinsatsen. Riktigt jävla dåligt. Vi gör en bra insats. Jag är stolt över grabbarnas jobb idag. Tack, Kloffe. Tät match, båda lagen kämpar och jag tycker att vi gick ju från en match nere i Linköping som var väldigt öppen och fartfylld här till en mer tät match. Jag tycker grabbarna är bra att ställa om sig och ha tålamod och lyckas kämpa sig till ett powerplaymål där efter vad var det, 4 försök. Så att, men det är så att man skjuter och får lite skymning, då har man tur med returer. Så att, sen tyckte vi var en stark kille till en där och kämpa oss till 3 viktiga poäng. Tack. Frågor? Varför tycker du Rittman Maxen? Han blir bättre och bättre. Han har lite kvar innan Maxformen naturligtvis. Men jag tycker han kämpar sig riktigt bra genom en så pass tung, svår skada. Så att, det är vi glada för. Vad tycker du? Domaren förtjänar betyg. Kolla på mig. Jag tycker nog att de skötte sig bra. Jag är inte alls missnöjd med domaren. Jag förstår jag. Okej, då tackar vi för det. Ja, kör. Ja.